I det här första avsnittet av Sommarprofilerna, då ska vi träffa Ulf Brunnberg, som de flesta säkert känner igen från Vanheden i Jönssonligan. Let's go! Hur började ditt motorintresse? Ja, kan man väl säga nästan i koltåldern. Min far var ju lite motorintresserad och körde båtrace med en utbordare som hette König. Och sen hade ju han då båtar under hela min barndom. Så, och bil naturligtvis, som kanske inte var så vanligt. Jag är ju född 47, så det var ju efter andra världskriget. Och då var det väl på det viset att det var inte så vanligt att alla hade bilar. Men jag tror jag födde mitt motorintresse i den vevan. Då var nog tack vare min far. Sen hade en morbror som tävlade i dåtidens Formel 1. Och han förolyckades här faktiskt ute på Lidingö. För den bron, det var broöppning då på den tiden. Och då körde han in i den här bommen. Han trodde han skulle hinna, men bommen åkte ner och då fick han den på sin kropp och förolyckades. Men jag har haft motorer lite runt omkring mig hela min uppväxt. Och sen kom jag ju in då i mopedåldern. Moped hade jag väl redan när jag var 11. Vad blev det för moppe? Vicky. Påhäng. Som man monterar den på en cykel. Sen hade jag en, jag tror den hette Velocet. Det var med motor som drev på framhjulet, på däcket. Och sen hade jag en Kreidler. Och Kreidlern, den var skapt så att den kunde man plugga. Man slog ut en plugg i förgasaren, då gjorde den runt 70-80. Så den var ju känd för det. Och så var det dubbelkoppling på den här. Den var lite krånglig. Det var ingen vacker syn att se den där Kreidlern, men den gick väldigt bra. Ja, det här är en av dina favoriter. Ja, den har jag haft ganska länge nu. Och jag har väl i och för sig funderat på att byta ibland, men jag anser inte att de är de nya. Det är så enormt mycket elektronik på dem. Så att byta en kabelsko 10 000, det tycker inte jag det är värt, va? Nej, det är det inte. Och den här går i alla fall, den är ju rimlig. Ja. Och sköta. Ja, sen så får du ju inte ligga och bränna i 180 på motorväg med en sån här, utan den är ju inte gjord för det. Utan du får ligga 100-110, då håller de, men annars så kan du köra sönder dem på nolltid. Och de motorcyklar jag haft, ja, det är ju då Lambretta Piccolo, BMW. Jag hade en silverpil också, Husqvarna. Det är de motorcyklar jag haft. Och Lambretta Piccolo, det var inte som en vanlig Vespa, utan det var ju mer som nästan påminner om en Hot Rod. Vespa med kort framplåt och den var på 175 kubik och den gjorde väl, ja, den gjorde nog en 110 tror jag. Och livsfarlig, för det var ju små hjul. Så var det blött ute och grus, då var den ju självmordsvapen att köra. Det är tillräckligt tycker jag, därför jag kom på tidig stadie på att motorcykel är faktiskt inte särskilt, det är ingen säkerhetsåtgärd man vidtar när man sätter sig på motorcykel. Det är snarare ett självmordsförsök. Första bilen, ja, det var nog en trimmad Folka, Bubbla. Och den gick som ett spjut och den köpte jag trimmad. Så den var också lite off, så att säga. Det var ingen standard Folka direkt. Och sen blev det en Folka till, en cab. Och sen blev det Alfa Romeo. Och sen blev det
Ja. Alltså när man ska sitta och rekapitulera vad man har haft för fordon, det är inte så lätt. Det är ingen vacker syn att se motorn. Den är aldrig tvättad. Aldrig? Aldrig. Motortvätt, det är kortslutningar och problem. Ja, du ser. Dammig och fin. Ja, det är lite Dubai-öken över den. Ja, det är ju det. Man kan köra med högtryck luft. Mm. Men det får någon annan göra. För den som ställer sig motortvättaren här med högtryck, den får också ta ansvaret för att den går sen. Men du har aldrig haft någon problem med den? Nej, jag har haft problem. Det är problem med dem. Men det är en stor E8 på 4,7 liter. Så de håller ju. Men det har blivit ett antal bilar i alla fall. Men i slutändan här nu så har jag fastnat för Rover, Range Rover och Jaguar. Och det är ju lite, man kan ju tycka att det verkar fåfängt, men det är det egentligen inte, för att det har med komforten att göra. Och engelsmännen har en förmåga att bygga bilar som inte är så mycket standard. Och det är inte som att åka traktor, Volvo, Saab, om du förstår vad jag menar. Utan det är lite annorlunda. Och det är de bilar jag har idag. En Range Rover, en Jaguar. Det är inte blivit klok på. Det är om det är Rover som har gjort motorn eller om det är Buick. Jag blir inte klok på det riktigt. Om det är en Buick V8 eller om det är en Rover V8. Jag har inte fått klart för mig det. Det är kanske någon som ser det här som kan upplysa mig om det. Det är det garanterat. Jag tror det. Vad är det bästa med den här bilen, skulle du säga då? Är det komforten eller? Ja. Man kliver in i den. Sitter bekvämt. Den är kanon. Och du ser inredningen på den. Den är ju... Man har några gäster med i bilen ibland. Är den ny? Den har i alla fall gått över 30 000. Men det här blir en keeper. Den här ska du ha kvar ett tag till då? Ja, jag har inga planer på att göra mig av med den. Jag tittar på yngre modeller, men de är för krångliga. Och reservdelarna till den här kostar ju skjortan. Men är det inte lite så att kvalitet kostar då? Jo, men vad fan, du kan ju inte betala 10 000 för mutter. Det går ju inte. Då är det fel då. Och det ska vara originaldelar. Det är ingen som gör piratdelar till en Range Rover. Det är ju inte det. Nej. Finns ju inte. Ofta när man ska ha någonting får man beställa det från England. Eller i Göteborg där de har ett lager. Men just att tanka den här, tänker du när du står på bensinstationen varenda gång att fasen vad dyrt det är? Ja, det gör jag. Tycker att det är okristligt. Men jag röker ju. Det är också dyrt. Ett paket Marlboro. 69 kronor. Det är ju inte klokt. Tankar den här 100 liter. Det är 1700-1800. Varje gång jag ska tanka den full. Om jag kör tomt. Men vi är ju sönderskattade i Sverige. Man får ju skatta när man ska gå på toaletten snart. Ja, nu får du inte raka vart som helst heller. Nej, fan. Jag får stanna här innanför grindarna. Så enkelt är det. För det funkar inte. Men sen Speedway har ju intresserat mig i alla år. Jag hänger med i Speedway-världen, GP-tävlingar och så vidare, något sådär. Det var ju Michanek som var min första förebild. Och Ove Fundin och Tony Rickardsson. Och idag är ju det är ju andra yngre förmågor. Woffenen heter han väl, engelsmannen som är tatuerad upp till pannan. Men han är ju livsfarlig på banan. Han tar ju risker. Och det måste man ju göra i Speedway. Annars så kan man aldrig... Då måste man ta starten. Annars ska man vara lite livsfarlig. Och chanserna. Och det är ju lite gladiatorspel med Speedway. För åker in i ett luftstaket klarar man sig något sådär. Men när inte luftstaketen fanns, då var det ju rena rama benkrossen. Men det är det ju även idag. För hamnar du fel och får en cykel över det, då är det ju kört va. Och jag vet inte om det är det som gör att jag
tycker att det är lite spännande med speglar, men det är också en oerhörd teknik att köra speedway. Och den som har prövat det förstår, för det är fan inte lätt. Men behöver man två bilar då? Ja, för när den här är sönder, då har jag den andra. Är det så du tänker? Ja, det är faktiskt så. Då slipper jag hyrbilar och sånt. Dessutom är det så här att de flesta äger inte sina bilar. Det är banken som gör, eller leasingföretaget. De äger inte sina bilar idag. Och man ser nya bilar ute på stan och så här, men det är ju leasingbilar allihop. Eller så har de gått till banken och lånat pengar för att köpa dem. Så att när den här är trasig, då har jag den andra. Och det svåra är ju då att se till att den här är fräsch på vinterhalvåret. Därför att då är det inte så bra att köra med en jagga. Ja, det kan jag säga, det går inte. Utan då måste du ha ordentligt dubbat och vinterdäck. Och då förstår man ju nöjet med en Jaguar. Just modifieringar och byggen och så här. Har du byggt på de här bilarna eller motorcyklarna själv? Eller har du köpt dem färdiga och alltid haft dem färdiga? Jag har förbättrat dem med hjälp av kunniga personer. Men det är inte så att jag har topptimmat dem på något vis. Idag kan man ju chippa en motor. Det är ju enkelt. Från 300 upp till 700 hästar och så vidare. Men jag har inte gjort det, därför jag har inte de behoven. Jag har inte tävlingsjävlen i mig på det viset. Men däremot tycker jag att det är kul att ha en bil med lite kraft under huven och köra med. Det tycker jag. Och sen är ju det där med bensinförbrukningen. Den får man ju tänka på idag när bensinen kostar 18-19 kronor liter. Och du ser, vi sitter ju här och du har ju vattnet bakom det här. För några år sedan så var det hur mycket båtar som helst. I år är det tvärtomt. Det är bensinen och den här promillegränsen som har förstört båtlivet i Sverige. Och krogarna ute i skärgården, de går ju, lägger ju ner och går i konkurs. Finns snart ingenstans att äta en rimlig lunch ute i skärgården till exempel. Och bil kan man ju inte köra på vattnet. Men och en båt drar ju ganska stora mängder bränsle. Så att, ska du tanka en 500 liter, det är bara, ja, det är 10 000. Så det är folk, jag tror, de har tappat sugen. Och det är för dyrt och det är för mycket konstiga regler som de här fyllskallarna har skapat för normala människor. Vad är det med motortvätt på den här då? Nej du. Inte här heller? Nej. Det är ju lika dammigt här. Men det här är ju Fortnox alltså. Det här är ju inget man mäckar med själv. Då måste man vara jävligt vågad. Ja, det är mycket inkapslat. Ja, så in i helvete. Det är ju Fortnox. Men det här är ju en XJR. Och det är racing. Här står det för racing. Så det är den största motorn nu. På 454 hästar. Ochippat. Ochippat. Så att det är ett fruktansvärt drag i den. Men det är ingenting. Det är ingenting man använder varje dag. Utan det är bara kul att ha den. Är det en sommarcruiser eller? Ja, jag använder den bara på det nakna halvåret. När snön kommer då åker den fet bort. För det bara spinner. Men just båtarna då? Hur kom du liksom in på det från moped och motorcykel och bil? Ja, det ligger så nära till hans. Det är ju motorer. Och åka snabbt på sjön, det är ju en helt annan feeling än att åka snabbt på väg. Jag har ju kört, vad är det, 8 Roslagslopp och vunnit och kommit tvåa och trea och brutit naturligtvis. Men det är ingenting som jag kör nu. När jag fick barn så tänkte jag volta med en båt och snurra 360 grader. Jag kastades ur och efter det tänkte jag nej, nu får det vara bra för jag måste ta mitt ansvar.
som pappa. Så då la jag av. Så nu är det mest åka i stan, åka på landsväg och så. Och det finns ju inte så många i Sverige av just den här XJ-R. Jag tror det finns, är det 3 stycken, om det ens är det. Den är importerad då speciellt, beställd. Och jag köpte den av personen som importerade den. Och sen är det en klassisk kaross. Ja, det är bra lastutrymme. Ja, det är det. Ja, det här är en väldigt trevlig bil. Men man ska vara lite akrobat när man går in i den och ur den. Det behöver man inte i ranchen. Det är nästan som att åka ambulans i ranchen jämfört med den här. Men om komforten var bäst i den förra då, vad skulle du säga på den här då? Är det komforten här då? Ja, när man väl sitter i den och kör så är det är ju drömbilen. Så man kan ju åka rakt av 50-60 mil utan paus. Är det något fordon som du har sålt vidare då, som du ångrar att du har sålt? Ja, det finns en som jag ångrar att jag inte behöll och det är en Folka Cab med halvautomat. Kopplingen satt i växelspaken. Och den var för jävla rolig. Den var lite seg, men det var en jätterolig bil alltså. De där gamla bilarna har ju fått ett mycket högre värde då också. Ja, oja. Det är inte klokt. Det är likadant med Range Rover Classic. Den säljs i Tyskland idag för mellan 500 000 och 1 000 000. Och det är gamla bilar, men de är ju återställda i originalskick. Ja, min som jag har, det är en P38 heter den, och det är en klassik i och för sig. Den har ju gått över 30 000 mil och inga problem om man sköter dem, om man servar dem. Och det är förutsättningen för att en bil ska hålla länge. Det finns ju alla inställningsmöjligheter i stolarna och de som sitter bak, de har ju video och stereo och rubbet. Inte för att jag älskar att ha gäster i bilen, men det händer ju. Nu mattan här, det är inte original va? Nej du, det där är... Jag tror att det är bönematter, men det är lite orientaliskt. Jag hade en Daimler innan, så jag köpte de där mattorna till Daimler från början. Jag tycker det är lite kul att ha. Det är inte vanliga gummimattor i alla fall. Men du har två bilar nu. Är det keepers båda två där, eller är du sugen på att köpa något nytt? Nej, jag är jättenöjd med de här. Det är snarare så att det handlar om att göra sig av med bägge och använda en bil bara. För att det här är lite overdone. Det är lite too much. Men fan. Lektarmen säger ju sitt. Jag tycker det är kul att ha lite, det som miljöombyte för vissa. Jag tycker det är kul att åka jagga, jag tycker det är kul att åka ranchen. Men i sanning så åker jag ju mest ranchen. Den är ju bekvämast. Men att du inte har någon båt här idag, är det för att soppapriserna är så höga? Ja, det är därför att jag gör så jävla ont i rebenen när man byter dem. Man ramlar omkull och då, man hoppar, skuttar och står i. Och sen... Vid min aktningsvärda ålder, då är det så att man kan inte åka omkring i småbåtar. Man vill ha det bekvämt. Dusch, toalett, kök, bra sovmöjligheter och så vidare. Och då är det lite småkämpigt att åka ut med 5-7 ton ensam. Och på slutet här så hade jag ju en Annetech, jag hade en Akador och jag hade en motorjakt, en Silverton, och det var nästan så att jag fick träningsverk när jag såg den vid bryggan när jag skulle ut. Det kräver ju sin man om man är ensam. Och har du dessutom då inte bokpropeller, vilket jag inte hade på den, då får du ju köra med, jag hade ju två motorer, två Caterpillar, då får man ju köra med dem. Och då snurrar man ju på en femöring, det är ju en viss teknik, och då måste man lära sig. Och så är det avdrift och sådana saker om det blåser. Och du vet ju vädret är i Sverige, fan, det regnar ju bort somrarna ofta och blåser och är kallt. Så att, båtlivet är inte heller för mig numera.
Jag åker med mina vänner om jag ska ut någonstans. Sen åker jag ut och tittar på tävlingar och så. Det gör jag. Tycker jag är kul. Du har inte varit sugen att skaffa någon Impala? Jo. Jag har haft en automobil-tornado. En diesel. Det var inte bra. För amerikanerna konverterade vanliga V8-er och gjorde dem till diesel. Och då spridarna gick sönder stup i kvarten. Och hitta någon som kan mäcka en V8 diesel som är konverterad från en bensinare. Det var inte lätt. Så den tornadon hade jag väl ett par år och sen så gjorde jag mig av med den. Och den var ju stor, som det var ju ett skepp att åka med, gunga fint. Men jag gillar amerikanerna, jag tycker de är häftiga. Det är bara det är plåtschabrak, de håller ju ingenting. Vilken motorsport skulle du säga är din favorit då? Speedway. Det är speedway. Och offshore race på vattnet. Med, alltså jag såg en båt. Den hette Fat Cat. Och det var två helikopter turbo i. Och den gick på flygbränsle. Och den gjorde, tror jag, över 300 kilometer i timmen på sjön, en katamaran, stor rackare. Det var jag ganska imponerad av, men när jag fick höra sen vad den drog på tomgång, 500 liter i timmen, då förstod jag att det går ju att köra ett race med den en timme, två, sen måste du tanka upp den för massor med pengar. Om jag har en drömbil, då är det Bentley. Bentley Mulsanne Classic. Och helst ska det vara en sen 50-talare eller tidig 60-talare med bagageluckan som såg ut som Cadillacen gjorde en gång i tiden. Nej, för de nya, de är jättefina, men jag tycker nog att det är för mycket dataritning över dem. Men det är en sån bil man köper och sen köper man ingen mer. Det gör man ju inte med en Bentley. Och de som har gamla Bentleys, de har ju bara dem. De håller ju. Men man måste ju sköta den också naturligtvis. Men om du frågar mig om jag hade en drömbil innan jag gick ner i jorden, då är det en Bentley. Rolls är för pretentiöst. Men det är ju nästan samma bil. Bentley är lite diskretare tycker jag. Hur kommer sommaren att se ut nu framöver? Ja, det har ju sett lite här, men för mig är sommaren, då är jag i Sverige och då är jag här. Mestadels så har jag ju mina vänner och bekanta som kommer hit och sitter och ljuger. Och jag är här helt enkelt. När det jävlar så mycket då på höst och säg december, januari, februari, då brukar jag flytta på mig. För det här mörkret tar ju knäcken på en i Sverige. Mm. Jag tänkte att du ska få bolla över en fråga också till den nästa jag ska besöka. Ja. Och det är Olle som har Jönssonmuseet. Jaha. Vad skulle du ställa för fråga till honom om du fick chansen? Är Vanhedens bil bara ett utställningsföremål eller används den till något nyttigt? Inte för att det är onyttigt att den står utställd på något vis, men den kanske skulle må bra av att motioneras ibland. Jag vet ju att det är träffar upp i Rättvik och runt där. De kanske skulle göra för vana och presentera den där. För det är ju en sophög, men den går ju. Löstagbara flyglar och löstagbara motorhuvud. Allting är löstagbart på dem, mer eller mindre. Och i nästa avsnitt så får ni såklart svar på den frågan. Olle ska såklart ställa sin fråga till ännu nästa sommarprofil.